chans till att tala pannkakor först. Är du trött på att jag inte tjänar mer och får chansen att vara med i Let's Dance? Då är vi partiet för dig. Sverige håller på att bli lilla Mogadishu. Med alla typer av skurkar, flator och bögar som springer runt våra torg och ofredar våra äldre och präster. Är det Sverige eller vad? Är det det, Anna? Rösta på en rimligare politik. Lägre skatter. Högre politiker. Kortare partiledare. Större plånböcker. Mindre Pride-parader. Större Pride-kampanjer. Fina kärnfamiljer och trängre åsiktskorridorer. Ett Sverige som det var förr. Vem har skrivit det här? Hej, hej. Ja, det är jag som är Anna. Jag är en pass pressis sådär. Kul att se så många här inne. Lika många som Liberalernas väljare. Det är kul. Så här, ja, det har ju inte gått toppen för oss heller. Så där, och Ebba, hon är lite däven nu. Och lite, så jag har gjort en överraskning till henne som jag tänkte att ni kunde vara med på. För jag har nämligen gjort en låt. Och jag har fixat dansare. Dansare, ni kan komma in. Ja. Dansare och dansare, vi värnar ju om vården här. Så det är så bra. Så här nu då kommer jag hämta Ebba nu. Och så är vi lite tysta och sen så blir det hej då. Ja, ni förstår. Så, Ebba? Ebba? Ska vi se här på mina händer. Blundar du? Jag blundar lika mycket som jag gör för verkligheten till vardags. Då står du här nu. Så. Och sen så när jag säger att du kan titta, då kan du titta. Okej? Okay. Jag tittar. Nu kan du titta. Ebba, förstår du är så på. Mitt i ett jävla bra valår. Ebba, förstår, led oss vart du katakom någonstans. Dansare 3 var det med en jättegod citronkaka förra veckan. Ta den, Johanna. Vi kan inte stå här och hylla Ebba Busch. Får jag bara fråga nu? Ja. Är du fortfarande i karaktär? Nej, jag har gått ur karaktär. Då måste jag gå ur karaktär bara, vänta. Så, nu är jag ute. Underbart, underbart. Så.